Ja, tillbaka på cykeln igen för första gången på en vecka. Hade en plan, hade ett schema som jag skulle följa och så blev man förkyld och sjuk. Och det är så frustrerande. Man är så sugen, man är inne i det, man kör sina träningspass och det känns riktigt bra och så plötsligt så blir man förkyld och sjuk. Och då bara fundera på om man kan äga den där förkylningen lite bättre än vad man brukar göra. Finns det någonting som jag kan göra så att jag inte får den här känslan av att jag känner mig stressad? Känner att jag tappar, att jag inte får gjort min träning? Och att man liksom bara blir seg och jobbig i kroppen? Jag tänkte på två saker. Mina rutiner och min träning. Alltså rutinerna. Att istället för att ligga kvar i sängen på morgonen för att jag är sjuk, att gå upp istället, precis som jag brukar. Bara för att jag är förkyld, kanske lite febrig, lite lätt, så behöver jag inte ligga kvar och sova så länge. Det är bättre att gå och lägga mig tiden innan. Men att komma upp, äta frukost när jag brukar, få igång kroppen lite så att jag inte, som jag blir, stel i ryggen, stel i nacken om att ligga kvar i sängen för länge. Sträcka ut och göra lite lätt morgongymnastik bara. Sätta mig och äta frukost med familjen. Så att behålla de här rutinerna, komma upp, äta lunch som man brukar, äta middag när man brukar och just att komma ur sängen några gånger. När det gäller träningen så är det klart att här ska man inte få upp pulsen. Kroppen ska ju vila. Men har man i alla fall någorlunda koll på sin puls, man kanske har en pulsklocka eller något annat sätt att mäta sin puls. Att göra de här övningarna som kanske inte alltid blir gjorda. Göra det här lätta yogapasset. Värma upp musklerna lite innan, kanske med lite massage eller kavla eller en massagepistol. På ett lugnt yogapass eller stretchpass utan att pulsen går upp. Hålla koll på den. Gör det med måtta, så fort du känner att pulsen drar iväg eller du känner att nej, det här funkar inte, så slutar man. Men just när man är i den här fasen, när man håller på att tillfriskna, att göra lugna, lätta övningar. Och det kan ju vara så att du plötsligt skapar en ny rutin. Du kommer igång med den här stretchen som du inte kommer igång med annars, för att du hinner inte, du tränar heller lite längre. Och då blir det så jobbigt att komma igång med det. Men nu har du en vecka, kanske två, där du kan göra det varje dag. Lätt och lugnt. Och plötsligt så har du kommit igång med det. Även en lugn promenad, 15-30 minuter. Koll på pulsen. Men just att hålla igång och känna att man har också en plan för att några saker ska jag göra varje dag som aktiverar min kropp. Där jag känner att riktningen är åt samma håll. Det går bara lite långsammare just nu. Men jag håller lugnt och lätt igång kroppen. Och också huvudet är på väg åt samma riktning fortfarande. Jag har inte stannat av. Jag håller bara på att ta hand om den här lilla kullen. Så det har jag försökt göra nu under tiden jag var sjuk. Och det känns jättebra. Så att nu är vi på det igen. Vi har bara tappat lite tid på schemat. Nu kör vi på 2 veckor till. Lugnt och ledigt kommer vi igång igen. Sen kör vi hårt. Och sen ska vi besegra den här backen. Tack för att ni kollade. Hoppas att ni tycker vissa av de här tipsen är intressanta. Lämna gärna en tumme upp i så fall. Prenumerera gärna på kanalen. Och ha en riktigt bra helg som det blir nu. Ha det gott. Hej.